gode morgon! Idag så är det första advent och jag har inte egentligen jobbat för att jag vaknade denna morgon vid klockan 7:30, nu är klockan 8:30. Och vad hände då? Jo, kameran ville inte starta. Och då tänkte jag, nej nu jävlar, tänkte jag då. Nej nej, det var bara något lite strul med minneskortet. Så, nu har jag varit nere. Eller jag gick och duschade för jag blev så jävla arg. Och för att jag måste duscha för att jag ska ju då iväg idag. Ska jag ha något där på mig? Nej. Ja, i alla fall. Och sen gick jag och duschade. Och sen gick jag ner nu och bytte minneskort. Och nu funkar kameran. Så välkommen till en ny vlogg. Vi har inte gjort någonting annat. Jag har gått upp ur sängen, försökt fixa kameran, gått in i duschen. Och här är vi nu. That's where we at. Har jag inte gått upp än. Så, ja. Låt oss börja den här dagen. Okej, min pappa kommer supersnart. För att vi ska ju tillsammans ta bussen till Oskarshamn. Där min syster bor. Och det tar kanske 1:20 typ med bussen. Jag har inte bestämt mig än om Harley ska få följa med eller inte. Mest för att han inte tycker om att åka buss. Men han tycker om att åka bil, han älskar att åka bil. Men han gillar inte att åka buss så mycket. Men jag tänker att han nog ska få följa med idag. Och se sen om jag ångrar det. Det kan vara också så att vi åker bussen till Mönsterås. Det är ungefär halvvägs, lite drygt halvvägs. Till min mamma. Sen lämnar vi kanske honom i huset där. Så att han är närmare liksom. Och sen åker vi med mamma dit. Ja, ni fattar. It's a whole shit show. Who cares? Jag tänkte att jag skulle visa er tre stycken, vad ska man säga, badrumssaker som jag har en åsikt om. För det första så fick jag 4 stycken smaker, dofter, whatever, från de här Sunday exfoliating mousses. Och jag har precis använt den här i duschen. Kolla här. Har ni sett något mer? Alltså jag älskar såna här mousser, du vet. Åh! Ida Varg har ju såna här. Åh gud, förlåt, jag orkar inte. Den här luktar så gott. Ida Varg har ju såna här som jag älskar. Rituals är ju liksom typ pionjärerna med de här ändå. Och den här är otrolig i konsistensen, om jag får säga så. Själv alltså. Alltså otrolig. Och om ni gillar kokos så är det här kanske den bästa kokosnötsdoften. Och det säger jag över Stolde Janeiro. Kanske potentiellt någonsin. Det är coconut cream med lite plommon och lime i. Men alltså den är otrolig. Jag har också som sagt, Anna, jag har bara tagit upp berry här också. Och de luktar jättemycket om man gillar det. Sen vill jag prata om den här. Det här är Meilon som är ett hudvårdsmärke. Deras gel cleanser in collaboration with Lay Glow. Och Leila, ni vet, som har Lay Glow, har ju då släppt den här under året. Och jag beställde den när den släpptes. Och sen så kom den aldrig av någon anledning. Och jag liksom reflekterar inte mer över det. Så jag har helt enkelt inte testat den här. Men nu har jag testat den här. Och det är som en jätterinnig gelé. Och den är faktiskt jättetrevlig. Jag ska visa, jag har redan tvättat ansiktet när jag tvättade mig. Men ser ni, det är som en inte, den luktar väldigt gott. Det är som en icke-löddrig, alltså den löddrar ju såklart lite grann. Gelé som är jättetunn och fin. Rengör ansiktet perfekt. Den har doft i sig. Och det är ju återigen inte liksom någon katastrof. Vi är inte rädda. Alla är så rädda för parfym i hudvård bara för att det har blivit en så snackis. Men det är ingen, det är ingen fara om du inte är väldigt känslig mot parfym liksom. Det kan man ju vara. Men om du inte är det så är det antagligen ingen fara. Och jag tycker faktiskt om den här supermycket. Flaskan är ju också väldigt snygg. Så ja. Det var 2 saker jag ville prata om. Det var en tredje sak men jag kanske kommer på det sen. Det här badrummet är så dåligt planerat. Men det är ju nyrenoverat. Så det är inte så att jag kan slita ut det här badrummet anytime soon. Vi snackar 20 år down the line. Ska jag vara i det här otroligt oplanerade badrummet? Jag gör mig faktiskt lite upprörd. Men man renoverar ju inte om ett nyrenoverat badrum. Eller gör man det? Nej, det gör man inte. Helvete alltså. Ja. Jag orkar faktiskt inte mer än en kräm i morse. Jag har verkligen tyckt om den här natural repair krämen. Jag har använt den morgon och kväll. Lite trolig. Alltså jag står i min garderob nu, jag vill bara säga att det finns ingenting som är så svårt som att välja kläder när man ska träffa ungarna. För jag vill inte ha typ så något ljust, något pastelligt, något jag är väldigt rädd om. Alltså de är väldigt, du vet, försiktiga och så. Men jag gillar att bära dem och måla och hit och dit och sånt. Och
Jag vet inte alls vad vi ska göra idag. Så därför så står jag här nu som ett... och får ingenting valt. Har du förstått nu att vi ska åka till de där äckliga barnen som du inte tycker om? Ja. Men du får nog följa med. Eller så får du ta något mormor. Vi får se helt enkelt. Ja, vi får se. Hur sur du är. Är du trött? Ja. Nu ska jag gå ner här i källaren. Jag tog på mig bara en liten byxdress moment. Och jag tog, vad heter det, såna här varma under, vad heter det, underställ. Alltså under byxorna, för att vi ska nog vara ute en del. Ska på någon typ av julmarknad. Men jag har ju grejer här. Nu ska vi se om ni ser ett skit. Som är oöppnade och ska skänkas och sånt. När ni ser den här videon så tror jag redan att jag skänkt det mesta. För att jag skickar ganska mycket till. Oj, vad jag inte ser. Var är ni någonstans? Hallå? Varför ska ni hela varvet runt? Jag svär ibland den här kameran gör precis som den vill. Men hur som helst så här års så är det väldigt, väldigt enkelt att skänka. Och man får ett kvitto på att det liksom kommer till användning. För att de gör dem till julklappar och så. Hur som helst, min syster, alla runt omkring mig får ju prylar. Mer prylar än vad de kan tänka sig. Och jag kan inte bära så mycket till min syster idag. För att jag har som sagt fuckat min axel. Ni kommer allihopa skratta åt mig i de här vloggarna. Bara, men Marietta, varför gör du så mycket om du har så ont? Därför att jag är dum i huvudet. Men hur som helst så. Idag är axeln faktiskt väldigt bra. Måste jag ändå medge. Trots att vi var igång hela dagen igår. Men hur som helst så. Kan jag inte bära så mycket för att jag ska ha hunden med mig. Jag har bestämt mig för att ta med hunden. Inte att han ska sitta här hemma. För jag vet inte riktigt hur länge jag blir borta. Och det känns inte så bra. Och då kan vi också vara kvar mycket längre liksom. Hur som helst så behöver jag lite grejer. Så jag ska bara plocka ihop. Alltså jag har ju också såna här lådor, du vet, med oöppnat. Som jag tänker, det här är planen. Att allt det här ska bli content till slut. Eller du vet så, här är smink. Åh, herregud. Och nu är de här lite overflowing då. Eftersom jag, här är fransar till exempel. Kaos. För att det har varit kalendersäsong, men ja. Så jag ska bara, om jag får snurra klart er. Jag ska bara plocka ihop. Hon vill ha någonting glittrigt till ögonen inför julfest. Dagkräm, deo, foundation. Och vi har typ samma foundationfärg. Så det brukar lösa sig ganska bra. Så det ska jag plocka upp nu. Jag hörde allt att det hade kommit någon till mitt hem. Jag tog med mig eget kaffe. Pappa visste att kaffet inte har kommit. Jag vill dock berätta att kaffet kom igår. Till affären, men jag kan inte, det är för stort så jag kan inte hämta det själv. Ja, vi sa inte det förrän, men då får vi hämta det nu. Ja, men jag har inte öppnat nu. Vilken affär var det? Ja, det ska jag kolla. Jag satte mig i soffan nu och hivade i mig lite fil. Nej, det är inte fil. Det är, vad heter det här? Jag har tappat ordet helt. Vad är en färgglad, söt sak? Tack! Jag vill tappa ordet bara lite. Och nu ska vi, när man ska gå och föna håret innan vi åker, så kommer jag frysa ihjäl. Och sen ska vi åka till Oskars. Pappa, mamma, varför är du så stressad? Jag bara, jag är väl inte stressad. Jag bara, men jag går väl inte upp ytterligare en timme. Alltså klockan är bara kvart över. Vi behöver åka, eller gå härifrån kanske kvart tio i. Jag bara, jag har bara håret kvar nu. Och sen ska jag borsta tänderna. Och sen är jag klar. Och han bara, men jag, varför gick du inte upp tidigare? Gjorde det? Jag bara, ska jag gå upp tidigare? För att sen sitta och vänta en timme. Måste ha morfen. Nej, vet du vad, pappi lilla? Jag tar min ärvsvit idag. Jag vill bara säga att det här är ju en sån grej då. Jag la ju ut en tävling. Alltså första advent för er då. Alltså det är första advent när jag spelar in den här. Och jag har inte riktigt lagt upp den här. Jag ska lägga upp tävlingen när jag sitter på bussen. Men när ni ser den här videon så ligger den ju obviously uppe. Den kommer ligga uppe från första advent till dagen innan andra advent. Och sen så kommer nästa tävling komma andra advent till dagen innan tredje advent. Ni förstår vad jag menar. Och då är det bland annat en sån här man kan vinna. Vill jag bara säga. Och det här är ju då en airstrate. Det funkar så här när starten. Och sen nu håller den på och rengör sig liksom. Det gör den varje gång. Och sen så nu. Jag ska sektionera håret. Men jag ska bara visa. Jag ska bara. Jag har inte ens borstat det nu. Ingenting. Och då tar man en sektion så här. Trycker. Och drar. Kolla, spikrakt och helt torrt på en passé, på mitt hår typ då. Om man har mycket mer texturerat behöver man göra långsammare eller två gånger. Men det här är en helt jävla otrolig manik, kostar piss mycket, alltså på en nivå. Men jag har köpt två till er, en som ni kan vinna i den här tävlingen och en som kommer lite senare. Skitsamma, jag sektionerar alltid av mitt hår
Och bara för att jag ska se till att allt verkligen är torrt. Nu ska jag ju inte styla det eller så efteråt, utan jag ska bara blåsa det. Och sen kanske jag ärligt talat sätter upp det. Men jag måste hur som helst blåsa ut det för att det inte ska frysa när jag går ut. Jag kör också i lite värmeskydd. Det här är Color Wow Dreamcoat. Jag kör den inte riktigt som Dreamcoat. Och du vet, den är ju så här. Den är snart slut den här. Jag skulle ha beställt nytt på Black Friday. Man kommer alltid komma på saker man skulle ha köpt då. När det är färdigt. Men det här är en sån här som man egentligen ska coata, du vet, hela hårstrået. Och sen köra en passé taget. Men nu bara kör jag lite som ett allmänt värmeskydd. Fokuserade ingen tid på att styla, utan fönade det bara. Och det blir, alltså jag har så långt hår nu. Alltså det är verkligen så långt där det är rakt. Men skitsamma, nu, det har inte jag tid att beundra denna dag. Nu går vi och klä på oss och åker. Nu står vi vid busshållplatsen och väntar på bussen. Harley vill helst bara hoppa på sin mamma. Oj, så sur. Jag lägger den på bordet åt mig, tack. Jag har bara en arm. Hur mycket vill Harley ha den där, tror du? Varför hällde du ut? Åh, extra russinet fick jag! Kan du inte hugga av det där äckliga russinet på den där också? Det här var jättestort. Nej, den är jättemycket. Han hade precis gjort den. Russinet. Jaha. Kolla. Var han god? Nej. Jo. Hallå min lilla babys. Jag tycker du om att åka buss. Han tycker om att gå med sin mamma. Kolla vad söt han är. Oj, rörde sig morfar. Jag undrar, vem tror ni är tröttast? Husse? Nej, jag menar Harlisen. Eller morfar? Jag tror Harlisen. Fixa min papperson. Papillongen? Så. Aj. Vad var det som gjorde ont? Nu har vi gått av i alla fall bussen i Mönsterås. Vi ska gå till mamma som bor här borta. Och Mönsterås ute på halvvägs till Oskarshamn. Vi har bestämt oss för att Harley är redan så stressad. Och jag har bestämt mig, tror jag, mest. För att jag ska slippa vara stressad. Att Harley får vara hemma hos mamma. För det här är liksom inte så långt. Så att då kan han vara själv här några timmar. Innan vi kommer tillbaka och min lillebror kan åka. Ja, skitsamma. Han får vara i huset i alla fall. Medan vi åker till Oskarshamn och umgås med barnen och så. Så att Harley slipper, han älskar ju inte barnen alltså. Det blir lite, han tycker att de är lite oberäkneliga. Det går bra så, om de behöver vara tillsammans. Men nu behövde de inte det nu. Så nu ska vi gå till morsan. Jag vet inte om vloggen någonsin har fått följa med hem till min mamma. Men här är min mammas kök i alla fall. Och Harley har fått sina skålar. Mamma och de håller på att plocka ut ur bilen. Så Harley är ju jättevan att vara här. Han är ju här överdrivet mest förutom i vårat hem. Så nu ska han gå runt och kolla så att han tappar lite mat. Får han vara här och sova medan vi åker bort på lite adventsfirande. Hej Tegge. Här bor alltså min mor och min bonuspappa. Och de håller på att plocka i ordning sina saker nu då. Bilen står nere och värmer upp. Ska vi åka till min syster? Jag är utanför huset nu. Nu är vi i Oskarshamn. De andra har gått in. Och jag var tvungen att ställa mig ute. För att jag fick en grej från skatte... Och jag är lite skakig. För jag hatar ju pengar. Jag tycker att det är så jobbigt. Och jag fick en skattegrej som jag inte var beredd på. Och det är ju inga konstigheter. Men jag blir så irriterad. Där är Ella! Hej gumman! Ja, jag ska gå in till dem nu i alla fall och släppa det. Men jag var tvungen att ta det innan jag gick in. För annars skulle jag sitta där inne. Hej mankan! Är det till mig? Tack så mycket! Har du inte mankan? Är det en bok? Har jag fått en novella? Mm. Jag ska titta på den då. Men vad var det i paketet då? I nummer ett? Det var snöglob. Jaha. Snöglob. Har ni fått varsin adventskalender? Ja. Min kalender. Vilka sönder? Snöglob. Jaha. Jaha ja, det är ju sånt som händer. Min kund. Nu ska vi inte ha det som Ella. Ella, har du inte fått mormor laga den då? Mormor, pappa, hur gör du? Ska du visa var nissen bor? Ja. Min pappa, hur gör du? Här med! Här har den en dröj! Här är det! Oj! Har nissen flyttat in här? Ja.
förra året. Som förra året. Förra året. Nu ska vi äta mat. Jättefint nissen ju, men nu käkar vi. Jag har en kamera med mig idag. För att jag vill minnas den här första adventsdagen. Vad äter du då? Gaff, eller du äter mest kniven. På rumpan. Man. Är vi samma person eller? Har du ätit klart, Alice? Mm. Gillar du min nya kamera? Din mamma är 33 år. Hur många år är hon nästa år då? Ni två är så fegisar framför kameran. Ni är aldrig tysta en minut. Och så kommer en kamera fram och då har ni aldrig varit så tysta hela era liv. Är det det alla föräldrar borde göra för att barnen ska vara tysta? Ah. Får jag en buss på kinden? Hur gammal är mormor då? Oh, jag är en buss. Får jag ge Ellen en buss? Gissa. Mm. Vilka stora barn det har växt till det här golvet. Som tittar på nisseluckan. Är du redo? Spring och kittla Håkan nu. Gilly, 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 gilly. Ella, varför ligger du? Varför ligger du uppe på bordet och äter din lussekatt? Det kommer en liten katt där borta också. Ja, är han en bebis? Hej bebisen! Nu går vi till lilla julmarknaden. Vad säger du mormor? Ja. Vad säger du Ella? Vad ska du köpa på julmarknaden? Julsaker. Julskinka? Det behöver vi. Ella, eller Olle, vad ska du käka? Eller köpa med det? Julgrejer, nice, det tror jag att de har. I Oskarshamn bor ungefär 212 personer. Och alla de 212 personerna är just nu på denna parkeringen där det är marknad. Tycker det är bra. Och vi är här, jag och min syster. Det var första gången tror jag Maria i en vlogg där de fick se ditt hus idag. Ja, ja jag tror det. Så det fick de vara med. Ja, i alla fall när jag vloggar. Det händer ju inte så ofta att jag vloggar när ungarna så är med mig. Nej, precis. Ja, nu går vi i alla fall på en liten... Åh gud vad gulliga, det är så här keramiksvampar och så. Nu går vi i alla fall och tittar lite. Får vi se om vi hittar något roligt. Nu har vi gått in på Shalom som är typ vår second handen här i Oskarshamn. Och jag kan nog inte vara här inne så länge för det är väldigt mycket glögg i luften. Men de har hur mycket grejer som helst. Absolut ingen aning om vad barnen är just nu. De brukar sitta fast i mina kläder men jag var nog för långsam tror jag att prata med mamma. Ja, där kommer morfar och Ella. Hej Ella! Mamma, som att ni har varit ifrån varandra flera minuter. Jag då! Det är bara skoja. Hej! Hittade du en bra klocka? Vad är klockan då? Ja, men vad är, vilken tid är klockan? Där. Ja, den är där ja. Vad betyder det då? Den är, enligt den där klockan så är klockan 6:07 på kvällen. Eller morgonen förresten. Utrivs ni uppe på våningssängen? Är du rädd? Jag är dig. Vill du komma ner? Ja. Jag kom då. Och sprang nu. På med skorna gumman. Du är inte någon fjantig du eller? Nej, den här först. Den här först. Jag tappade resten av min familj när jag gick, men jag ställde mig i kö för en liten krepp och jag tog mig jugobi. Så nu ska jag försöka hitta min familj igen. Väldigt mycket folk alltså, det brukar vara mycket folk. Det händer inte så mycket i någon av våra hemstäder, men ändå gott. Men jag ska äta min lilla krepp. Åh, vilken söt vovve. Lite gullig. Nu ska Ella gå och träffa tomten här borta. Följ du med mormor och titta på tomten. Olle, var det en bra marknad? Ja! Ja! Ella, tyckte du att det var en bra marknad? Ja! Ja! Oh, Kalle, nu kom vi hem. Jag har inga tatueringar. Jag har det, därför jag har lagrat våra botar så syns det inte. Egentligen så har du så här svarta spindlar på hela armarna liksom. Eller så. Ja, så är det. Nu ska vi sätta oss och fika. Varsågod. Åh, nej, fjärilar. Vad säger man då, eller? Eller vad säger man när man får något sånt där?
Vad säger man till mormor när man har fått en sån? Ella. Nu sa hon tack. Det var detaljer. Vad säger man när man har fått en sån? Jag gillar katter. Kom, ska vi läsa den här då? Vad är det med dig då? Ska du också sitta hos mig? Ska vi läsa Olles först? Ja, om du sätter dig här bredvid Olle. Gå upp här och sätter dig bredvid Olle. Så kan jag läsa Olles lucka först. Den heter Musse och Helium. Tant Gamelinas dusch. Alltså jag vet ju att ni vill öppna dem, men jag tror ändå att det är julafton om 24 dagar. Vad ska tomten säga? Ella? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet. Aha, vad tror du att det är i då, Olle? Jag vet inte. Okay. Vad duktiga ni har blivit på att öppna julklappar i år. Behöver vi nästan inte hjälpa er på julafton ju. Men det vet ju inte mormor om, för hon ska ju vara i Thailand då ju. Hon vill inte umgås med oss ju på julafton. Oj, vad har du fått? Vad är det? En tomteluva? Ja. Och en julklänning, kolla. Wow. Det är någonting mer där i, tror jag. Hallå. Ella, det är något mer där i. Det är något mer där i. Oj, kolla, det är fler saker i pappret. Choklad. Den här är glas. Försiktigt, alla, försiktigt. Är det glas i den här också, mamma? Nej. Oj! Vad gullig. Ella, kan du visa kameran? Ja. Oj! Stå stilla där. Så, var den fin? Ja. Vad bra. Ska vi fika lite nu då? Ja. Ja, då pring och fika. Då ska vi åka hem från Askersham och hämta hunden. Har ni haft det bra där framme? Ja, mor? Mycket bra dag. Är du nöjd med din adventsmarknad? Absolut. Vad bra. Åker vi till Mönstergås och hämtar mitt hund då? Ja. Jag har här på video den här mamma när du inte kom ur bilen i gårdagens vlogg. Den får du lägga upp om dig. Gud, alla de här vloggarna är bara hur mycket jag hänger med min familj. Det är lite... Den får du lägga upp, för den är lite rolig. Ja, det tänker jag göra. Hallå? Oh! Skiter väl i mormor, morsan är här. Okej, jag skiter inte i det helt. Hej. Nu är vi vid busshållplatsen. Harley har både bajsat och kissat. Ja. Han har ingen tröja på sig för han orkar inte ta på. Har du haft en bra dag, morfar? Ja, jag har också både bajsat och kissat. Vad duktig. Jättebra, men du har haft en bra dag. Jaha. Vad bra. Nu ska vi stå här och vänta på bussen. Nu sitter vi på bussen igen. Harley är med. Nu ska vi åka hem, klockan är kanske, vad är klockan? 4? Så ändå inte så farligt. Vad är det då vid den? Åka buss? Nu har vi kommit fram till Kalmar och vi har också bytt typ, alltså från den, vad ska man säga, landsvägsbussen till stadsbussen och åkte bara några minuter hem till oss liksom. Jag orkade inte gå och Harley är så trött, jag bara, du har inte gjort någonting, Ragoven. Men han var väl trött ändå och sen så... Nu så går vi hem då. Det är mörkt, så ni ser väl inte direkt shit. Men nu så ska vi hem. Jag är hungrig faktiskt, jag åt inte så mycket lunch. Jag pratade inte så mycket om det innan, men jag nämnde det innan vi gick in i huset att jag fick en grej från Skatteverket som... Alltså jag har en redovisningsbyrå som sköter både mitt bolag och typ så här. Och det var en sak som, jag vet inte om något har blivit fel eller jag vet inte. Alltså jag kan inte säga en söndag när ingen jobbar och sånt vad det är. Men du vet, jag har pratat om det många gånger förut, jag har ju väldigt mycket ångest. Och en av de sakerna som jag har väldigt mycket ångest över är pengar. Och det är inte den här typiska bara, åh jag har inga pengar och så, utan vad det än handlar om pengar. Om jag har pengar, jag har inte pengar, så har jag väldigt mycket ångest kring pengar. Och ett kontrollbehov i hela mitt liv som jag tycker är väldigt jobbigt och som jag jobbar väldigt mycket med. Och när det blir såna här saker som egentligen inte... Ska jag byta hand?
det styr inte, alltså jag styr inte sakerna och så. Det tycker jag är jättejobbigt. Så jag har varit på lite halv taskigt, jag ska bara snurra runt. Vad har jag snurrat in sig i mig? Han går här och förnular, han har snurrat in mig. Nej, men jag tycker i alla fall att det är väldigt jobbigt att inte ha kontroll över vissa saker. Så därför har jag känt mig lite sådär halvt nere. Men jag är ju alltid glad och så när jag är med ungarna. Jag vet inte hur mycket av klippen med ungarna som kommer vara med. Jag gillar ju som sagt inte att ha med ungarna i min content när de är så här små. De kan inte välja själva, de förstår inte vad det innebär och så. De ser ju bara en kamera och tänker, gud vad kul. Men de förstår inte mer än så. Så att jag vet inte hur mycket content som har varit idag under dagen. Men oavsett har jag haft en jättefin dag med kidsen och mina föräldrar och lillebror och min syster och svåger och så. Så en bra dag, verkligen. Men nu så är vi strax hemma, vi går på gatan där vi bor. Så ska jag laga lite middag, som sagt, för jag är hungrig, för jag åt inte så mycket vid lunch. Och sen, jag är glad att jag åt den där kräppen som jag åt på dagen, för att annars tror jag inte, fick inte i mig så mycket annat och fikade inte och så, för att jag, ja, man var inte helt enkelt på toppis. Så det blir nog ingen toppen kväll för mig. Det är ju så med ångest, det är inte alltid bra och många gånger så är det väldigt jobbigt. Men Harley doftar hjärnet. Gud, det är så fint så här på vinter tycker jag, när det är mörkt och det är så mycket som är upplyst för att alla har ljusslingor och sånt uppe. Very cute, nu är vi snart hemma. Jag tog av mig kläderna, eller jag har på mig fortfarande, vad heter det? Jag hade ju såna här underställsbyxor under min byxdress och jag tog på en mjukiströja för att nu vill gumman inte göra mer vettigt idag. Men det finns saker att göra, bland annat ska jag börja med att laga middag. Klockan är egentligen inte jättemycket, jag brukar äta middag lite senare men jag är så hungrig nu. Jag ska göra den här, det är en chili con carne med tortilla chips och sriracha. Och that's what I'm doing right now, det ska ta 15 minuter. Det verkar inte alls vara mycket jobb. Lägga skiten i en skål, koka, färdigt. Så I'm doing it, så att säga. Fan alltså. Ni, alla ni som har ångest eller någonsin har haft en ångestproblematik, ni vet ju att det inte är lätt. Men jag mår så mycket bättre generellt i min ångest. Alltså generellt. Men när såna här saker är, du vet, saker som inte jag kan kontrollera, du vet, allt löser sig. Alltså det löser sig verkligen. Inget, det var liksom inget stort eller hjärtskärm och sånt. Det är bara, det är oplanerat och gumman fixar inte oplanerade saker. Mitt liv är schemalagt varje dag jag går upp, varje vecka, vad som ska göras. Och jag gillar inte oplanerade grejer. Men det orkar ni inte höra på. Jag måste fylla på Halis vattenskål där, ser jag. Ska göra det först, sen ska jag laga mat. Nu står lilla chili con carne och puttrar bort det sista. Och sen så ska jag checka. Jag och Natasha, Glow by Nat på Instagram. Jag klipper in henne här. Vi har gjort en eller två stycken collabs med Wicke som ni ser där på översta raden. Där vi gjorde en Glinda look var och en Elphaba look var. Och de blev så bra, så nöjd. Och jag vill bara säga det här är en sjukaste rätt. Jag la ut en tävling i morse, du vet den som jag filmade igår. Och alltså jag skojar inte när jag säger att den har 130 000 kommentarer sedan i morse. 130 000. Dra åt helskotta. I'm so shocked. So shocked. Sen ska jag sätta mig nu i soffan och bara ta det lugnt, tror jag, eftermiddagen. Får se om jag orkar göra någonting mer vettigt idag. Alltså det både luktar och ser fantastiskt gott ut. Ätit mat, suttit i soffan lite och gosat med barnet. Han är där. Min ångest blir inte något bättre. Och ärligt talat så, jag är både trött och som sagt ångestig och sånt. Så jag tror att jag ska skita i detta för idag. Klockan är bara 7 typ. Men jag tänker att jag ska, jag funderar på om jag ska gå och ta en dusch, även om jag duschade i morse. Och bara, du vet, fräscha till mig och så gå och lägga mig. Imorgon så får jag börja med att, jag ska paketera den här giveawayen som den ska skickas. Ja, den är ju som sagt uppe fortfarande när ni ser den här videon, tror jag. Ja, det blir det ju. Så, men jag ska ändå packa i ordning den och göra den ready for transit, så att säga. Och sen så ska jag plocka lite mer, men ingenting idag. Jag hade önskat att göra det idag, men jag gör det inte. Utan jag tror faktiskt att jag går och lägger mig snart. Ja, jag fullföljer min plan som jag hade tidigare. Jag ska lägga mig, jag ska titta på en film i sängen. Men jag ska gå och duscha av mig lite först. Jag vill tacka jättemycket för att ni tittar på vloggen idag. Jag ber om ursäkt att mitt humör inte blev, och därför inte vloggen kanske, så bra. Nu i alla fall inte den andra halvan. Men
Jag hoppas ändå att ni är taggade på att följa med. Jag tänker att jag i alla fall ska vlogga en dag till. Så får vi se lite. Jag har lite annat jobb att göra imorgon också. Men we'll make it work. Jag ska på hudvårdsbehandling imorgon och så också. Vi får helt enkelt se. Tack för att ni tittade på dagens vlogg hörni. Jättekul att ha er här. Om du inte följer mig än. Jag är vanligtvis very chipper and happy. Så glöm inte bort att prenumerera. Och även om man inte är chipper och happy. Så är man ju ändå en människa. Och jag hoppas att ni har haft jättekul att följa med i vloggen idag. Det gick inte att ta med den. Måste göra det med den här handen. Tack så jättemycket för idag. Vi syns snart.